Nordnet Börsmåndag. Jag tänker att den här veckan så ska vi ta och reflektera lite kring det som hände förra veckan i mer specifikt då scb aktien och den risk som hänger över hela banksektorn. Det som skedde mer specifikt var ju att SEB, de gick ut med ett pressmeddelande och sa att Uppdrag granskning har information om SEB rörande penningtvätt. Och visst får man lite déjà vu-känsla över det hela. Jag har ju varit här förut, det har varit andra banker som har varit inblandade i penningtvätt där uppdraggranskning har lyft detta till ytan och det har fått ganska kraftiga kursreaktioner. Även så skedde ju i fallet SEB. Aktien föll ganska dramatiskt under fredagen och än så länge vet vi inte så mycket mer än att uppdraggranskning de har något program på gång där de förmodligen kommer att belysa penningtvätt ytterligare. Och I detta fall då mer kring SCB. Uppdraggranskning brukar skicka ut sina program på onsdagar så att vi återstår att se om det är den här onsdagen eller nästa eller när det nu kommer. Men det som är lite annorlunda i SCB är att man faktiskt går ut på förhand och informerar marknaden. Det var inte riktigt det som skedde i fallet med de tidigare bankerna och Uppdrag granskning. Nu är man lite proaktiv, men aktiemarknaden straffar aktien. ändå ganska hårt. för Det är ändå trots allt penningtvätt det rör. och eh, Om vi ska lära oss nån läxa från de tidigare exemplen med penningtvätt, så har ju det påverkat aktiekursen kraftigt, kraftigt negativt i både Swedbank och Danske Bank. Så SEB föll kring 14 under förra veckan. Trots detta fall så ökade antalet ägare på Nordnets plattform med cirka 9 Så att aktien blev ju plötsligt mycket billigare och en del såg ändå det som ett köpläge. Om det där blir en bra affär, ja det återstår ju helt enkelt att se. Om någon reflektion från tidigare penningtv penningtvättsskandaler så var det ju sällan så att det bara slutade där, utan det där eskalerade ju ganska mycket sen. Men den stora skillnaden här är att man åtminstone är proaktiv i att informera marknaden och man, har ett, man är ärlig i sin kommunikation att det här pågår just nu och vi vidtar åtgärder. Sen är penningtvätt en otroligt komplex verksamhet och bankerna har ju uppenbarligen varit inblandade. Frågan är hur mycket de har motarbetat det och på vilket sätt de kommunicerar kring det. Det är det som är kanske de största lärdomarna från förra året och tidigare i år. Men ytterligare en intressant reflektion kring det här är ju effekten av riskspridning. Du har hört det här och sett det förut, men det är ganska bra att påminna sig om det lite ibland. Investor äger ju, investmentbolaget Investor äger som bekant lite SEB. Närmare bestämt är det kring 8% av substansvärdet. Uppenbarligen lite mindre nu i och med att aktien föll. Men Investoraktien följer inte lika mycket under förra veckan och det är ju kort och gott för att det är bara en liten del av portföljen. Det finns nog förmodligen inte jättemycket mer latent fall i Investor gällande SEB. För kikar man på substansrabatten så har den stått ganska så stabilt. Alltså skillnaden mellan priset och underliggande värdet på substansen. Skulle det plötsligt blivit en, uh, skulle blivit en stor skillnad i substansrabatten ja, men då skulle det kunna finnas ytterligare fall kvar i Investor. Men i ibindex.se beräknar ju substansvärdet i och med att den noterade tillgången i ganska stor utsträckning och Investoraktien justerades ganska precis för det fall som vi såg i SEB. Så tack vare riskspridning fick man inte lika kraftigt fall i just Investor-aktien. Och det är en bra lärdom gällande just riskspridning och det är väl därför investmentbolag är så pass populära. Men, tillbaka till SEB. Eh, det som kommer att definiera banksektorn och mer specifikt SEB framöver, ja, det är ju kort och gott vad är det för information Uppdrag granskning kommer ut med och hur SEB hanterar detta. Så att om vi får mer information i veckan eller om det sker senare veckor, ja, det vet vi inte ännu riktigt. Utan det återstår helt enkelt att se. Men det blev lite reflektioner kring bank och riskspridning i veckans Börsmåndag. Lycka till med veckan nu, så hörs vi framöver.